ska bila. Vi ska åka bil. Idag är det dag 1. Vi åkte hemifrån klockan 8. Och vi är på väg till södra Sverige. Vi ska åka 672 kilometer till Ystad. Från Märsta till Ystad. Och det tar cirka 8 timmar. Häng med på vår resa. Det här är vårt första stopp. Det finns en restaurang. En liten restaurang. En bensinstation. Bensinmack. Och det finns även en lekplats för barn att leka. Det är jättebra. Då kan barnen som sitter annars stilla i bilen och åker kan springa lite, klättra och åka rutschkanor. Det finns också plats för picknick. Titta vad jag har hittat här. Redan. Det här är blåbär. Blåbär, ser ni? Här, blåbär. Oj, jag har tappat det. En lastbil. Många lastbilar. Vi tankar bilen. Vi måste tanka. Vi måste tanka vår bil. I Sverige betalar man först och tankar sedan. Stopp nummer 2. Vi har tankat bilen. Vi har tankat bilen. Vi har ätit. Vi har med oss mat. Titta. Vi har äggmuffins. Vi har pannkakor. Vi har jordgubbar. Ost. Skinka. Frukt. Bananer. Vi har faktiskt ganska mycket här i kylväska. Det här är en kylväska. Vi har även fyllt på våra vattenflaskor. Fylla på. Vi har fyllt på vattenflaskorna. Så. Och det finns en liten klätterställning här. En liten klätterställning med en rutschkana. Så barnen kan röra på sig lite grann här. Barnen kan röra på sig lite. Så ser ni. Det är svårt att sitta still i bilen. Det behövs. Rörelsepauser behövs. Barnen har somnat. Tjejerna har somnat. Nu är vi framme i en svensk stad som heter Ystad. Ystad. Och härifrån ska vi ta en färja. Vi ska åka färjan. Den här färjan. En färja, det är en båt som åker, eller som en buss fast på vatten. Så den här färjan kan man åka med en bil, så alla bilar, ni kan se dem. Alla bilar står i kö. De köar, de står i kö.
Och sen ska alla bilar och passagerare åka in på den här färjan och sen åka vidare till kanske ett annat land. Vi är ombord på färjan. Vi åker båt. Det är en liten färja. En färja. En liten färja. Vi är lite trötta nu. Vi har åkt jättelänge idag. Vi har åkt förbi skogar. Vi har åkt förbi ängar och åkrar i södra Sverige. Vi har sett många vindkraftverk. Vi har sett många sådana i södra Sverige. Vill ni se båten? Jag kan visa er runt lite grann. Fartyget, en båt, ett fartyg, båten, fartyget, fartygsdata på svenska. Byggt 1998, längd 91,3 meter, lång längd, bredd 26 meter, fordon, bilar och lastbilar, eller kanske bilar, vanliga bilar, 210 stycken bilar får plats ombord. Passagerare 676, besättning, det är personal på båten 22, brutto tonnage, vad är det för något? Jag vet inte. Det väger kanske, så här mycket väger båten, 5619 kilogram kan jag gissa. Restid 2,5 timmar, så vi ska resa 2,5 timmar. Hästkraft, förstår ingenting, 40 000. Max fart 48 knots. 89 kilometer i timmen. Okej, då vet jag. 48 knots. 89 kilometer i timmen. Motor. Bla bla bla. Ja. Och vi åker från Ystad till Sassnitz. Sassnitz ligger i Tyskland. Så vi åker till Tyskland nu. Och det här är vår färja. Båten. Nu är vi
framme i Sassnitz i Tyskland. Och det regnar här. Det är mulet och det regnar. Men det är fortfarande mycket varmt. Så det är varmt. Behöver en dusch. Verkligen. Och det regnar. Nu är det bara 33 kilometer kvar till vårt hotell. Där vi ska stanna och övernatta. Vi ska övernatta på ett hotell 33 kilometer från Sassnitz. Det är ungefär 30 minuter. Så 1, 2, 3. Det här är vårt hotell. Vårt första hotell här i Tyskland. Familjen är redan inne. De ska duscha nu. Jag behöver också en dusch. Och vi går och lägger oss för att vi är så trötta. Så, dag 1 är slut. Vi ses imorgon. Och då visar jag er även vårt rum. Här är rummet. God natt!